زمان چه زه؟ اخبار ایده ای سرمات رو بید نیکنه؟ اما دانوشتی؟ نه خب امروز دیم که با اوتو میرینی؟ از آنه اینه؟ Thank you.
هنعمل البصل كل يوم شو تخاد باقي دي Oh!
I'm
Thank you.
داي داي اختنا خيس مركي برينا ما تاني بكم اوه سنة بس فاشش كاس دينا دا فاشش كان عشان داي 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 بو فارم تفارم فارم فارم بيا بيا كل اي جاري شاس عطني يديو يوم ماما تاع بيتي لي بانو ماما لي دغ بيها ليش تاع تاع خيس دي خيس دي ام لا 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 وينو او خرانا بريز نتو لا يا سي دوم خرانا ودي دهنا بس شكون بزبو لا يقولوا لي هنا ماما Thank you.
Nu är det en gång som har kommit och Thank you.
Vad är han här? Där ska. Det är en marsch på hotet bredvid tog. Glasnäcken bredvid tog av sig. Nej, där. Du är så sjuk. Du är så sjuk. När ska jag sen se på att jag har fan idag? Om man lägger om att gå. Ja, men för att man har åkt. Det här är sjuk. Vad var det? Jag tar att kommer upp som tar hjärm och åka. Jag har inne vid sin ansikt i verkligen. Ta hjärm och köp på sig. Thank you.